Du vet vad jag har gjort med dig. Det är Guds ord genom profeten Elia till Elisha, som är kallad att följa Herren i en speciell tjänst. Han lägger manteln på honom, och det är tecknet för detta vad Gud gör. Men också på var och en av oss har Gud på olika sätt och kanske vid flera tillfällen lagt sin mantel över oss. Först genom dopet, sedan konfirmationen. Vissa av oss i äktenskapets sakrament och någon i prästämbetets vigsel. Detta är sättet som Gud gör på ett speciellt sätt, och alla får ta del av det. Och Gud säger till var och en av oss: du vet vad jag har gjort med dig. Du tillhör mig. Du ska tjäna mig. Den andra läsningen som kyrkan har sagt idag handlar om en frihet. Och för de flesta människor är nog friheten att man gör vad man själv vill, eller hur? Till och med för de som bekänner sig till den kristna tron. Friheten utan några restriktioner. Men som aposteln skriver här, det är inte det som är den sanna friheten. För det är att vara slav under världen, världens ande. Den sanna friheten, det är den människan som är helt utan tvång i det som är den egna viljan eller andras vilja, för att kunna göra Guds vilja. Det är den sanna friheten. Att följa andens ingivelser. Och den anden har vi fått, som sagt, genom dopet, genom konfirmationen. Anden vill leda oss till en stor frihet. En frihet att kunna följa Gud var dag. Att kunna följa evangeliet genom det buden som Herren har sagt, kärlekens lag, den sanna kärlekens lag. Och vi får några exempel på människor som får den här kallelsen, en direkt kontakt med Gud. Och i sakramenten får vi direkt kontakt med Gud, även om vi inte ser Herren som dessa personer gjorde. Och det första, ja, det är lärjungarna. Lärjungarna som är kallade till en total frihet, en andens frihet, att följa anden. Men de avslöjar att de är inte så fria. De skulle förbereda Jesu besök i en samarisk by. Och vi vet att Samarien, de var ju inte så värst goda vänner med judarna. Men när de fick höra att Jesus skulle uppfylla sitt öde i Jerusalem, sin kallelse till att viga sig för världens frälsning, då ville de inte ta emot honom. Har han med Jerusalem att göra? Nej, då får han inte komma hit. Och lärjungarnas reaktion var ganska så snabb. Precis som kanske många av oss när vi får motstånd. Ilska. Och de ville se straff för den samariska byn. Herre, be nu så att det kommer eld från himlen och straffa dem. Ett straff ville de se. Och det är ju knappast inte inre frihet. Den som har inre frihet vill bara alla människor väl, precis som Gud. Gud säger själv i Gamla testamentet: jag vill inte syndarens död, utan att han omvänder sig och får leva. Detta är vad Gud vill. Detta är Guds vilja. Aldrig straff eller olycka över någon. Så vill vi det, önskar vi att någon ska få igen, då vet vi, då har vi inte anden inom oss. Då följer vi inte anden. Vi är inte öppna för andens ingivelse. Vi är alltså ofria. Och även om vi tycker att vi är hur fria som helst och gör vad vi vill, men fria är vi inte. Om vi vill något ont. En fri människa enligt Kristi lag förlåter omedelbart. Utan några invändningar, utan att tänka. Det måste man göra. Jag är tvingad till det, säger Paulus. Och det är det som är den sanna friheten. Sedan kommer kallelsen på ett specifikt sätt. Någon säger: jag vill följa dig, Herre. Det finns många med entusiasm och säger: jag ska leva ett kristet liv. Jag ska leva ett andligt liv. Åh, vad jag ska be. Åh, vad jag ska läsa andliga böcker. Åh, vad jag ska gå på reträtter och jag vet inte vad. Och sen tröttnar man. För Jesus säger och svarar var och en: du ska inte tro att du ska hitta en rofylld plats i livet, att det är det du söker. För det kommer du inte att få, för det hade inte jag. Du ska inte få det jag inte hade,
För jag ger till alla samma uppgift att medverka i frälsningsverket. Och det är ingen rofylld plats så länge vi lever här. Och det är det som är den stora kallelsen. Så säger man till Herren, jag vill leva för dig, jag vill leva med dig. Då ska vi gå med på att ta emot allt det som han vill ge oss i livet. Detta är det andliga livet. Vi ska inte tro att bara för att vi ber mer än någon annan så blir vi andligare. Jag har träffat på en hel del bönemänniskor som inte alls är andliga. Men ber gör de. Men det blir inget resultat. Så någon andlighet finns inte. Ilskna blir de så fort det är någonting som inte går som de vill. Vad är det för andlighet? Vad är det för böneresultat? En människa som verkligen är andlig lever som Kristus levde. Det är det vi måste se i det andliga livet. Annars är det bara nonsens. Det är lögn. Det bygger på lögn. Och den heliga Teresa av Avila, som var en stor bönens människa, sa: om man inte bygger på sanningen, då finns det ingenting att bygga det andliga livet på. Någon annan får en invändning som man tycker är rationell. Ja, låt mig först gå och begrava min far. Det låter ju underligt att Jesus har invändningar mot detta. För till och med kyrkan lär oss att en av de andliga barmhärtighetsgärningarna är just att begrava de döda. Så varför kan Jesus ha någonting emot detta? Men Jesus vill lyfta fram någonting annat. Att vi kommer med invändningar. Inte det att vi inte får begrava våra nära och kära. Men när vi hela tiden kommer med invändningar. Ibland när jag sitter i biktstolen, och särskilt när jag hör bikt från första kommunionsbarn eller konfirmander eller så, då brukar jag alltid fråga om bönen. Alltid. För det är det första budet, att inte ha någon annan Gud utom honom. Han ska komma på första plats. Och det visar vi genom vår dagliga bön. Och när man frågar, men ber du varje dag? Så säger jag, kanske på kvällen. Kanske. Ja, men på morgonen, då hälsar du inte ens på morgonen. Ja. Nu vet jag ju att många människor är så liksom obildade att de hälsar inte på varandra. När man hälsar på folk så hälsar de inte. Och det betyder att de inte är fostrade rätt. Och det beror ju på familjerna. Att man lär sig att man ska säga god morgon eller lovad vare Jesus Kristus så fort man ser varandra. Det hör till en god fostran. Men har man inte fått lära sig det hemma, ja, det är klart att då hälsar man inte på Gud heller. Eller hur? Det gäller fostran. Att man lär sig sådana saker, fundamentala saker i livet. Annars blir man en obildad människa resten av sitt liv. Man kan kunna många andra saker, men om man inte kan det baskunskapen och inte uppför sig som en människa, ja, då kommer det falla också relationen till Gud. För allting bygger på att jag är en fostrad och formad människa. Annars kan jag inte heller ha någon andlighet. Det följer av detta. Och lär jag mig inte att det första jag gör på morgonen är att hälsa Herren med korstecknet i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Det är det första jag gör på morgonen. Så fort jag vaknar blir jag medvetande. Det har jag lärt mig och det har jag gjort. Det är baskunskaper och jag vet att väldigt många katoliker, de kan inte ens de elementära sakerna hur man lever som kristen. Och det är skrämmande. Och ibland tycker man, jag har en medbror som säger, är det någon mening med det vi gör? Vi hade Kristi kropps- och blodsprocession förra söndagen. Det stod folk här utanför. Kristus kom, han säger jag är livets bröd. De som stod där bara stod och glodde. Gjorde inte tecken på att de förstod. Detta är katoliker vi pratar om. Vi talar inte om muslimer eller protestanter. Vi talar om katoliker. Gjorde inte ett tecken, gjorde inte ett korstecken, inte böjde knä, ingenting. När Kristus gick förbi i processionen. Jag blev ilsk och jag skrek på dem och sa, är ni katoliker? Och dessa skulle gå till nästa mässa. Det är någonting att upp och jag sa till prästen efteråt, predika för dem om detta. De kan inte ens uppföra sig som katoliker, som kristna. Vad är detta för människor? Vad kommer de hit för?
Man ska lära sig hur man relaterar till Gud. Men först måste man veta hur man relaterar till andra människor. Kan man inte det utan bara går förbi varandra. Man säger inte ens hej. Man tittar inte ens på varandra. Det är klart. Och det är det det handlar om. Det är kommunikation. Det är det som vi hör om i evangeliet idag. Kommunikation. Och den ska fungera. Sen säger den sista, ja men låt mig bara få ta farväl av dem där hemma. Och Jesus verkar ha invändningar även mot det. Men det handlar hela tiden om samma sak, att vi hela tiden har ursäkter. Ursäkter att inte uppföra oss som vi ska i livet, att leva som kristna. Nej men jag har inte tid med, jag har inte tänkt på det. Nej jag liksom, men jag är som jag är. Ska du komma med sån struntprat inför Gud på domens dag? Knappast inte. Det kommer du inte att klara dig med. Herren har sagt tydligt och klart. Det räcker inte att säga herre, herre för att komma in i mitt hus. Den som gör den himmelske faderns vilja. Den himmelske faderns vilja, vet vi vad det är. Det står i evangelierna. Den himmelske faderns vilja. Att vi gör som Herren vill. Gör vi inte det, kom inte till kyrkan. Det är inte lönt. Du har ingen chans. Du har ingen chans. Vi kan också tramsa väldigt mycket om Guds barmhärtighet. Men det finns också någonting som är viktigt, viktigt. Guds rättvisa. Rättvisan om vi följer hans lag eller inte. Vi ska inte tro att barmhärtigheten är någonting som ligger över där. För då blir det lögn. Barmhärtighet är de som ångrar sig och vill ändra sitt liv. Vill. Inte bara dem som säger förlåt mig herre. Jag ljög och jag har begått äktenskapsbrott. Och jag är elak och jag talar illa om andra och sånt. Förlåt mig herre. Och sen gör man hela tiden samma sak igen. Men man ångrar sig inte. Man gör ingen ansträngning för att förändra sitt liv. Att följa Kristus. Tror ni att det hjälper? Ja men Gud är barmhärtig. Struntprat. Struntprat. Gud är rättvisan, han är helighet. Och ingenting som är oheligt kommer inför honom. Det står klart och tydligt i Guds ord. Ljuger Bibeln? Det står tydligt och klart. Ingenting oheligt kommer inför honom. Om jag inte blir helig här, jag har ingen annan tid. Det är bara de här åren som jag har. Jag vet inte om jag lever imorgon. Jag kanske dör av hjärtinfarkt idag. Jag vet inte. Men jag har den här tiden. Att ändra mig. Att verkligen visa Gud. Jag tror verkligen på dig. Jag vill verkligen följa dig. Jag vill verkligen säga ja till dig. Jag vill lämna alla ursäkter bakom mig. Jag vill inte säga. Nej men jag har inte tid Gud nu för att ändra mig eller bli helig. Det är nonsens. Det är dumheter. Och det är att förstöra sitt eget liv och inte inse sitt eget värde och värdet av livet jag har. Vi har de heliga, de var inga superhjältar. Det var människor som vi. Exakt som vi och de fick kämpa precis som vi. Men låt oss be om deras hjälp, för det är det som kyrkan gör. Be om deras hjälp att vi blir värdiga Kristi löften, för det är kyrkans bön till helgonen. Att vi också blir värdiga Kristi löften. Amen.